Anders. När sänds det här programmet? Nu, det var direktsändning. Det gick direkt ut nu. Nu lottar de ut någonting här emellan bara. Så. Kristoffer, Claes, vi ska göra ett korttrick. Vad som skiljer ut det här lite från andra korttrick är ett, det kommer gå väldigt, väldigt snabbt. Mm. Och två, vi är så säkra på våran sak här nu att vi kommer att betta lite pengar. Och ni behöver inte satsa någonting, men vi sätter 100 spänn på att vi kommer att hitta kortet och väldigt, väldigt snabbt då helt enkelt. Ja. Vi ska göra det här slumpvis, så Claes, om du är snäll och vi gör så här bara tror jag. Om du säger, säg stopp någonstans. Stopp. Där. Mm. Ja. Ta, titta på det. Kan visa Thomas också. Åh oh, nej. Säger så, stopp igen. Stopp. Mm. Där, lägg tillbaks. Är du nöjd? Jag är nöjd. Okej. Okay. Jag tror vi sätter det här på ungefär... Jag kan inte komma ihåg vad kortet var. Kommer du ihåg? Jag kommer. Ah, bra. Du var nervös på riktigt, det märker jag. Okej, okay, 3-4 sekunder nu. Ja. Vad fan? Nej, men sluta! Vad blir nu då? Alltså, det var ju 3 trick i det här. 1, 2, 3. Alltså, lägg av. Jag orkar inte. Nej, men vad fan? Va? Och så flyttar vi fokus dit någonstans. Det där, det orkar man inte leva med efter det här. Alltså. Ja, det är så jäkla... Hur är helsäkert... Men nej, det där var ju... Nu stod vi ju så här också. Ja. Och jag har båda har vi glasögon, men de måste vi byta ut till. Men nu fattar jag inget. Ja, men det är meningen, så det är helt lugnt. De trollar ju. Nej, helt otroligt.